Varför startade folk världskrig 2 gånger? Det låter ju helt otroligt. Men båda gångerna handlade det i grunden om samma saker. Makt, rädsla, prestige och brist på samarbete. I början av 1900-talet var Europa som ett pussel av stormakter. Tyskland var ungt och ville visa sin styrka. Storbritannien hade världens största imperium. Frankrike ville hämnas efter att ha förlorat mot Tyskland 1871. Och Sovjetunionen såg sig som beskyddare av de slaviska folken på Balkan. Alla var beväpnade till tänderna. Nya vapen som kulsprutor och artilleri gjorde att ett framtida krig kunde bli brutalare än något man tidigare sett. Men ingen trodde att det faktiskt skulle hända förrän det gjorde det. År 1914 besöker Österrikes tronföljare Franz Ferdinand staden Sarajevo. En serbisk nationalist skjuter honom och det blir gnistan som tänder hela Europa. På bara några veckor dras stormakterna in i krig genom sina allianser. Det som kallades det stora kriget blir ett 4 år långt blodbad. Miljoner soldater dör i skyttegravar utan att fronten rör sig mer än några kilometer. Kriget sprids över haven till Afrika och Mellanöstern och hela samhällen mobiliseras. Till slut tvingas Tyskland erkänna sig besegrat 1918. Fredsfördraget i Versailles året efter gör slut på kriget men lämnar efter sig bitterhet. Tyskland får skulden, måste betala enorma skadestånd och tappar stora landområden. Miljoner tyskar känner sig förödmjukade. 1920-talet blir en tid av osäker fred. Europa försöker bygga upp sig igen, men ekonomin är i ruiner. I Tyskland exploderar inflationen. Pengar blir nästan värdelösa. Folk står i kö med sedelbuntar för att köpa bröd. När den stora depressionen slår till 1929 rasar allt igen. Arbetslösheten stiger och i kaoset dyker en ny ledare upp. Adolf Hitler. Han lovar ordning, stolthet och jobb. Skyller Tysklands problem på judar, kommunister och utländska makter och genom propaganda och rädsla tar han makten 1933. Snart bryter han mot Versaillesfördraget, rustar upp armén och börjar drömma om ett stort tyskt rike. 1939 invaderar Tyskland Polen. Frankrike och Storbritannien förklarar krig och världens andra stora krig är ett faktum. Men den här gången går det ännu längre. Nazi-Tyskland ockuperar nästan hela Europa. Japan attackerar USA i Pearl Harbor. Sovjetunionen dras in och kriget blir globalt. Samtidigt sker något av det mörkaste i mänsklighetens historia. Förintelsen. Miljoner judar, romer, funktionsnedsatta och politiska fångar förs systematiskt bort, fängslas och dödas i koncentrations- och förintelseläger. Det är ett folkmord som visar hur långt hat och propaganda kan gå när ingen vågar säga ifrån. Kriget slutar 1945 efter enorma förluster. Hitler tar sitt liv, atombomber fälls över Japan, världen står chockad över förintelsen och det totala mänskliga lidandet. 2 världskrig på 30 år och ändå samma grundorsaker. Makt, misstro och nationell stolthet. Men den här gången försöker man göra något annorlunda. Man bildar FN och börjar bygga ett samarbete som senare leder till EU. Och kanske är det viktigaste vi lärt oss att fred är inte bara frånvaro av krig utan något man måste jobba på varje dag. Så, vad var första och andra världskriget? Det var 2 katastrofer som visade sig vad som händer när makt går före mänsklighet och varför fred alltid börjar med samarbete. Enkelt sagt,